Jag har idag inträtt i mitt 9:e decennium och under 30 år har jag suttit på Sveriges tron. Jag har idag inträtt i mitt 9:e decennium och under 30 år har jag suttit på Sveriges tron. Svenska män och kvinnor, det är med känslor av den djupaste rörelse som jag i en av mitt livs största märkesstunder träder fram för eder. Vi har i rikt mått beskärt årens tal. Jag har idag inträtt i mitt 9:e decennium och under 30 år har jag suttit på Sveriges tron. Vilken mångfald av minnen och erfarenheter tåga ej i detta ögonblick förbi min syn.